Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Idag så hade jag tänkt att vlogga, det är lördag idag, klockan är typ 11 har jag för mig. Min buss går snart, så jag ska ta bussen in mot stan. Det jag ska göra i stan, jag ska möta upp Alex och Julian hade jag tänkt. Vi ska shoppa lite, eller jag ska shoppa, jag vet inte vad de ska göra. Men vi hade tänkt typ chilla lite, shoppa. Sen ska vi typ äta mat och, ja men ni får se vad vi ska göra helt enkelt. Okej, jag hade tänkt visa dagens outfit lite så här snabbt. Eftersom att vädret är så jävla bra, det är helt, vad heter det? Klar himmel, det är lite moln där borta. Men annars är det skitbra väder, så då behöver man inte ha på sig jättemycket kläder. Men det jag på mig är i alla fall en vit t-shirt, ett par gråa kostymbyxor och sen på Vans, så ska jag ha en jeansjacka, det hade jag tänkt. Så det är en väldigt så här simpel outfit som vanligt. Jag har bara simpla outfits, känns det som. Vi ses när jag är i stan. Okej, vi sitter här på tåget. Jag precis mött upp Julian. Säg då. Ja, säg hej typ. Hej. Nej, det var det där alltså. Million dollar smile. Nej, men jag har precis mött upp Julian. Vi matchar lite. Jeansjacka, ja. Båda två. Oplanerat. Du får bara klippa den där, ja, bra det. Alltså. Vad fan var det där? Okej, vi har precis mött upp Rolfsson. Vad ska vi göra? Vi ska dra och käka lite för att jag är fett hungrig. Nej, vad tycker du om fågeln? Men fan är en fågel? Så du vet, jag har hund och sånt, men den jävla koppel, han har en jävla koppel på sig, kolla. Han har på det. Det där var det sjukaste jag sett. Jag har precis varit inne på H&M, jag köpte den här svarta tröjan och så här lite strumpor. Du filmar ju inte sig själv, du filmar ju typ... Men jag skulle filma tröjan. Nej, ja. Jo, det skulle jag skulle filma tröjan, ja. Så jag köpte den här tröjan och så här lite strumpor. Jag filmar visst mig själv, alltså. Nej, du filmar du taket. Nej, det jag hade tänkt göra nu, vad ska vi göra nu, Alex? Vi ska dra och käka lite på rice, vi ska käka thai-buffé eller Kina, är det thai eller Kina? Ingen aning. Jag tror det är thai, ja, thai-buffé då. Ja, vi ska äta thai-buffé, så vi ses på thai-buffé. Jag står utanför Gucci nu. Man får inte filma in i affären, vilket jag fick reda på när jag blev utslängd härifrån. Men jag filmar när jag är klar där inne. Jag hade tänkt köpa ett par badbyxor ifall de finns inne i affären. Det fanns två par förra veckan, men de kanske är slut nu, men ja. Men jag ska filma ifall jag köper dem. Eller jag ska inte filma inne i affären, men ja, vi ses när jag är klar ifall jag hittar dem eller inte. Okej, jag har precis varit inne på Gucci. De hade badbyxorna. Fett glad, jag köpte ett par badbyxor precis. Ett par fucking badbyxor. Nej, men det är riktigt nice. För då kan man ha dem när man ska bada helt enkelt. Eller grabbar, vad tyckte ni? Var badbyxorna snygga eller? Fett snygga. De var fett snygga alltså. Men nu ska vi dra och käka lite buffé, för alla är dödshungriga. Eller? Jag har inte ätit någon frukost ens. Nej, ingen av oss har ätit frukost, så vi ska käka nu. Men vi är utanför Rice. Ska vi gå in och käka lite buffé? Men vi ska gå in snart på Rice. Alex håller på att filma lite på sin kanal. Så gå in och kolla på hans video när han släpper den. För den kanske är kul att kolla på, tror jag. Eller inte. Vi har precis plockat lite så här buffé. Jag tog lite, vad heter det? Biff och kyckling och ris. Och ris. Och ris, ja, vad tog du? Jag tog kyckling, biff, lite kött och lite ris. Julia väntar på sin mat. Han tog något, han såg inte buffé, han tog något sån här... Jag beställde kycklingvingar. Vi sitter ju på buffén här. Jag beställde in 30 bitar sushi. Jag har käkat redan lite så här, lite vad är det? Biff och lite kyckling, friterad kyckling. Men nu tänkte jag äta 30 bitar sushi efter här. För vi ser ifall jag klarar det helt enkelt. Så vi ska se ifall jag klarar 30 bitar sushi. Det är mycket mat. Det är verkligen mycket. Men jag borde klara det. Jag har käkat hälften nu. Det tog typ 3 minuter att käka 15 bitar, men det är enkelt alltså. 15 bitar? Ja, ej, vad sjukt! Men hälften kvar, jag börjar känna lite i magen, kolla. Jag vill inte filma magen så här, men man känner lite i magen direkt alltså. Man blir lite så här. Men nu ska jag käka resten av de sista 50. Jag tror jag klarar det. Ge mig 10 minuter så är jag nu klart det. Filmar du? Ja! Ja, bra.
Bra. Nej, okej. Kör. Nej, men nu har jag käkat, vad heter det, 28 bitar. Det här är 29:e biten. Min mage, det gör så jävla fint. Kolla, helt ärligt. Den kommer sprängas. Jag vill inte tipsa dig redan så jättemycket inne på restaurangen, men alltså min mage kommer sprängas. Jag måste äta de här två bitarna. Sen är jag klar, sen har jag käkat 30 bitar. Jag hade tänkt göra så här en ny utmaning efter det här, när jag käkar så här 50 bitar. Jag tror att det kan bli enkelt egentligen, med tanke på om jag inte käkar det här innan. Du käkade ju det här thai-maten innan också. Mycket också friterad kyckling. Så det är mycket mat, men jag ska köra 50 bitar nästa gång. Det är enkelt, det ska jag fixa. Nästa video, inte nästa video, men det kommer en video när jag käkar 50 stycken. Eller vi säger 60, 60 bitar sushi. 60 ska jag käka, inte 50. Stay tuned, säger man det? Stay tuned. Stay tuned. Okej, vi är utanför pressbyrån. Julia ville köpa glass för att få så halva priset. Alex tycker inte om glass. Jag hatar glass. Ja, och jag vill... Kolla bara på det här då. Kolla kön här inne. Och han står den där långa, han har stått där en halvtimme nu ungefär. Varför han ska ha sin glass, sin pigelin. Han vill ha pigelin alltså. Nej, men Julia är verkligen beroende av glass, så han måste äta glass. Men alltså, jag vill inte ha en glass i min mage. Jag tycker om glass ibland, men min mage, man ser kanske genom tröjan så här. Alltså den är verkligen, min mage håller på att sprängas för allt det där som jag åt. Så jag behöver sätta mig ner och vila lite. Nu räcker det, Alex. Jag behöver sätta mig ner och vila lite, för annars sprängs min mage helt enkelt. Ja, men vi väntar på Julia, han borde nog vara klar snart. Han har inte varit här inne i 20, 25, 30 minuter. Hur länge? Ja, men säkert 20 minuter. Han vet typ 20, 30 minuter alltså. Jag fattar inte, det är helt sjukt mycket folk. Och han har ju säkert kö utanför nu också. Ja, kolla, folk ställer sig i kö utanför för att köpa en glass. Halva priset. Ja. Okej, men det vi hade tänkt att göra nu, vi hade tänkt att sätta oss upp i Kungsträdgården tror jag. Bara chilla lite. Jag måste smälta min mat, för jag har fan matkom. Och jag har fett ont i mitt öga, vänta. Kolla här, jag har så här en vagel här, känns det som. Har jag en vagel? Det är fett ont i alla fall. Jag vänder på. Men ja, vi ska sätta oss och chilla lite, ta lite lugnt i alla fall. Okej, Julia kom precis ut. Var det värt att vänta där inne i 25 minuter för din glass? Typ alltså. 25 minuter för att spara. Nej, det är det. 25 minuter. Du är sjuk alltså. Kolla, han äter den. Det är sjukt mycket folk i hela Kungsträdgården eftersom att jag tror att det är båt fram som är för vädret är ändå helt okej. Vi får inte här. Plus att det är så här lite, vad heter det? Det är en massa tant här. Det är lite en konsert tror jag. Vi ska kolla. Vi går och kollar på konserten. Kom. Alltså det var någon konsert. Folk står och dansar och hoppar. Folk är galningar här. Och sen är det typ så här. Jaha, det är sådana här Kina... Är det? Sådana... Ja, det är mycket tält och mat. Det är en massa folk i alla fall. Det är sjukt mycket folk. Okej, Alex, jag provar ingen parasol för första gången. Ta allt, allt. Nej, det är kött då. Fan, det är kläm. Och salt i. Det var starkt alltså. Det var inte så farligt. Okej, nu kommer det. Det var äckligare det var alltså. Vi satt oss inne på John Dews, dricker lite Ello Special. Stressdam. Ello Special och stressdam. Alex tog en ingefära shot första gången han provade. Han tyckte inte om det, eller vad tyckte du? Det var starkt alltså. Jag visste ingenting alltså. Shit. Han visste ingenting, han har aldrig smakat ingefära shot. Han visste ingenting och ingefära shot. Nej, men alltså, jo, alltså så. Det var de där, det var någon bitar i som var fett äckliga. Ja, det där var chillbitar. Ja, det var chillbitar alltså. Nej, men vi sitter här inne, chillar lite, sen ska vi gå och fota lite, ja. Jag och Julia hade tänkt att ta några feta bilder tillsammans. Och sen jag och Alex hade tänkt att ta några feta bilder tillsammans. Och Julian och Alex hade tänkt att ta några feta bilder tillsammans. Jag vill inte ta bilder mer. Vadå? Ni håller inte min standard liksom. Hybris deluxe. Vi står utanför gymmet nu med Julian och Rolfsson. Rolfsson ska gymma för första gången i hela sitt liv. Vadå för första gången? Jag gymmar ju för man är strål. Okej, vi är inne på gymmet nu med Julian, Hunken, Alex, Hunken. Vi hade tänkt att träna lite, som man gör på gymmet. Vad gör man annars på gymmet? Okej, nu har vi precis gymmat klart, det gick fett bra, eller vad säger du? Ja, det gick bra. Jag lärde Alex lite hur man gymmar. Jag lärde Alex lite hur man gymmade. Jag lärde dig hur man gymmar, brorsan. Kolla på det här då. Kolla på hans stora biceps.
Vi hade tänkt oss typ att käka någonting nu eller typ så att jag ska dra hem och Alex ska göra sina ärenden. Nej, men jag vet inte vad vi ska göra. Kanske gå runt lite mer i stan och kolla lite mer i butiker. Men ja, men det får, vi får se vad vi ska göra. Jag har precis kommit hem. Jag gjorde inte så jättemycket mer efter jag tränade. Jag träffade några vänner, chillade lite, pratade lite om allt möjligt, pratade om livet så här. Men jag hade tänkt att visa badbyxorna som jag köpte. Och nu blir det lite first impression här. Det är lite, ja, jag har fortfarande inte sett dem så jag köpte dem, men... Vill du testa dem eller? Det var konstigt den här påsen var. En dustbag. Ja, men det här är skitskum, kolla. Den är fin. Ja, du kan få den. Det är lugnt, tack. De är nice, de är så här riktigt... De är nice, man får nice bränna i dem tror jag. Så den enda detaljen jag på dem är det här lilla... Den enda grejen som är med de här, de är riktigt nice tycker jag. De är så här... De är fräscha så här. Förlåt om jag är lite skakig på handen, det var lite mycket party igår så... De är helt basic så här. Man ser lite mönstret där det är så här... Typ illusioner, alltså i sidan. Ja, de är riktigt nice. Jag tänker inte visa dem på för... Det får ni se på sommaren så här, när jag tränar lite mer ben känner jag. När mina ben passar lite bättre med för... Nu måste jag verkligen träna ben för att kunna använda dem. Men de var nice, men... Vad kostade de? De kostade 3000 kronor eller 2750. Och du tyckte att det var värt det? Ja, det är väl nice att ha. De är fina, tycker jag. Mm. Men nu så hade jag tänkt att göra lite mat. Vad är klockan? 9 typ. Klockan 9, ja, jag har inte hunnit äta någonting. Eller, jag åt ju buffé, jag åt fan mycket mat på min buffé. Vilken buffé? Rice, jag åt fan så här 30 sushibitar. Och... Är den god? Alltså det är helt okej, men det jag hade tänkt göra... Jag tänkte att de ska öppna Pong bredvid, det kommer bli kanske konkurrens. Nej, Rice är bättre. Rice är så här. De är god mat på Rice. Men jag hade typ tänkt avsluta den här videon nu. Men vi måste berätta det sjukaste som hände. Ja, berätta. Jag gick runt och pratade på telefon. Så bara började det låta typ som det var lite musik i högtalarna. För någon minut. Eller för någon, typ en halv minut. Och det är ingen människa här, det är ingen som är hemma. Och vad fan kan det ha varit? Spöke. Nej, men det var verkligen därifrån och så bara... Kommentera ifall ni tror på spöken. Nej. Jag tror inte på spöken, men... Alltså det låter lite sjukt, men jag tror ni hittar på så här lite. Men ja... Filippa var med i telefon, jag pratade i telefon och så hörde hon. Okej, det är spöka tydligen här. Okej, jag hade tänkt avsluta den här videon. Glöm inte att gilla, prenumerera, kommentera. Nej. Okej, tack så jättemycket för att ni har kollat. Okej, tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla, prenumerera, kommentera. Ja, men så ses vi i nästa video.